det var länge sedan. Du var inte igår. Nej. Fan vad roligt. Du är ju så upptagen i höst. Ja. Vad kan du berätta med vad? Ja, det kan jag göra. Jag håller på och gör en serie för SVT Play. Ja. Med bröderna Norberg. Fett. Som gör de här roliga melloparodierna varje år. De har ju gått hyfsat bra. Ja, de brukar gå bra. Nästan kan man säga att de blir virala. Ja, men det kan man väl ändå. Hörru du, vet du varför vi är här idag? Jag tror att vi ska... Jag misstänker att vi ska prova lite lakrits. Det här är Haupts lakritskalender. Min inte favoritgodis. Alltså så här, vi testade ju världens dyraste lakrits. Ja, just det. Förutom i Danmark. Mm. Då inledde du med att säga att jag gillar inte ens lakrits. Nej. Och så ringde du här om dagen. Vi ska prova lakrits igen. Du bara, tack. Ja. Med tanke på hur lite vi hinner göra så gäller det med väldigt högkvalitativa grejer. Mm. Den här har jag köpt. Den här köpte jag på någon mässa som var här för ett tag sedan. Vad kostar den då? Jag minns inte. Ja. Nej, men inte så farligt. Och den går att beställa på nätet. Jag tror att den finns på lakrits.se som är Haupts sida. Mm-hmm. Men jag lägger en länk i beskrivningen under filmen om man kan köpa den här om man tycker att det är kul. Men jag tänker att vi måste ju äta oss igenom den. Den är inte sponsrad eller? Nej, den här är inte sponsrad. Inte ens lite. Inte ens lite. Lite. Nej. Någon procent av det. Nej. Om jag hittar någon affiliate-länk, då kör jag förstås via det. Men annars så, nej, den här har jag köpt för egna surt förvärvade pengar. Skrapa fram dagens smak. Dagens smak är lakrits. Det här är då körsbär och tonka. Ska jag göra så här en gång så man ser under kameran? Ah, det är två. Ja visst, ja. Det är två i varje. Det är därför du ska ha med mig. Körsbär och tonka. Ja, jag trodde du skulle göra Lady Lufsen 24 gånger. Men hur, ja, det är bara käka eller? Kommer vara så ris i kistan efter den här, efter 24 lakritsar. Kommer alla vara så här? Att det smakar lakrits? Nej. Kommer alla ha det här lagret utanför? Att det är det som smakar, tror du? För nu är det som, tänk en vanlig lakrits, en gott och blandat lakrits i mitten, som kärna. Ja. Sen runt om den så sitter ett lager som smakar hallon. Ja. Som är lite chokladig i konsistensen, men det är synd att det smakar hallon, för att det är körsbär. Ja, okej. Okay. Ja, men de har smaksatt själva lakritsen med tonkaböna. Och tonkaböna, det påminner väldigt mycket om vanilj. Mm-hmm. Man får inte överdosera tonka, då blir man dålig. Men det här är som den lakritsen vi provade sist, att den inte är så stark. Så du kan ändå, jag köper ändå den. Ja, jag tycker den är schysst. Körsbär, ganska mild liksom. Mycket mild. Mm-hmm. Ja, mera åt hallontonen. Får se om det fortsätter. Ja, tar vi nummer två. Det är ju förstås lakritsbåtar. Lakrits, säger man så? Lakrits. Lakrits. Jag vet inte vad man säger. Det lär vi få se. Någon där upplyser oss. Det är ju bara, smakar ju bara lakrits. Jag gillar ju lakritsbåtar. Ja, just det. Ganska det smakar ju läckerål. Ja, jag kan tycka att den är lite kort i konsistensen. Jag gillar lakritsbåtar när de är lite geléigare. Kort i konsistensen, hur menar du då? Grynig. Typ så. Just det. Det är enkelt sätt att beskriva på. Ja. Du hade inga planer för helgen, eller hur? Nej, men kommer det ta. Just det. Vi har 24 stycken till. Nej, 22 till. 22. Ja. Kaffe och kokos. Ja. Ja, du är tillbaka till den där då. Ja, rött igen. Ja, redan på nummer tre. Just det. Kommer en liten syrlighet. Ja, det är hur? Vad kan det vara? Kommer lite kaffesmak. Tycker jag är eftersmaken. Men inte mycket. Inte mycket. Nej. Kunde ha varit lite mer. Kokosen, man kan känna några flingor. Ja. Men det var något... Jag hade ju inte prickat ut igen. Nej, det hade inte jag heller gjort. Jag sa ju visst när hallon var körsbär eller tacka. Den var oklar. Den var inte äcklig, men den var oklar. Rödbeta, balsamvinäger. Rödbeta. Oh. De är duktiga på att jobba med riktiga råvaror. Alltså det här är ju ett frystorkat rödbeta. Och så är det balsamvinäger på något sätt. Just det. Ja, skitframma. Skulle du haft ett betyg på varje? Det är svårt, känns det som. Ja. Aldrig populärt. Och lite syrlig. Mer syrlig. Lite segare lakrits. Balsamvinägen gör ju att det blir lite syrligare. Tycker inte rödbetan kommer fram så mycket? Nej. Det är att den gör färgen. Ja, och lite jordighet i smaken, förstår jag menar. Jag tänkte att den blir liksom lite earthy. Okej. Okay. Lite saltig smak i slutet. Ja. Intressant nog, för nummer
Nästa. Aj, nu ber jag. Beter det. I ren upphetsning. Gjorde du det? Ja. Aj, det måste ju gjort jätteont. Ja, du kan inte baila ut. Vi kör. Gjorde du ont? Ja, det gjorde jätteont. Salt. Jag gillar inte salt. Nej, inte jag heller. Mm. Jag gillar konsistensen jättemycket. Ja, det var. Nu har man köpt det gamla 80-tals tuggummin. Då var de så här lite hårda innan de var mjuka liksom. Var det sådana som man skruvade i en automat? Nej, mer typ jänka. Lite den känslan, jävlar vilket tryck det var i lakrisen. Ja, det var inget för dig. Nästan lite kärpastill i tonen. Sen har, du, den här kommer du gilla. Vad är den där då? Det här är blåbär och gran. Ja. Den var god. Den här är lite söt. Nästan lite choklad i runt omkring. Just det, nu kom gransmaken. Jättebra. Lätt bäst hittills. Nu vet jag mig igen. Jag... Har du nya löst händer? Jag har någon. Ja. Lakris, mjölkchoklad och socker. Väldigt fin. Fin yta. Ja, vad heter det? Det ser ut som en stenkula. Jag ska åka någon gång och besöka och kolla hur de gör de här. För de har ju stenkulor? De har ju maskiner som ser ut som cementblandare. Det är där de gör såna här runda. Krispig. Det var jättegod. Yta. Det här är livet. På en pinne. Jajamän. Nu tyckte jag att det stod pita, men det gjorde det inte. Det står krita. Piteå. Nej. Jaha, just det. Klassiska lakritskritorna. Just det. Så här gjorde... Men jag är inte mycket för. Vet du om en sak? När jag gick i mellanstadiet så prankade vi vår mellanstadielärare med att la såna här kritor, fast lakritskritor, på 1 april. Det var så busig man blev i Sala på den tiden. Vänta nu. Du la lakritskritor där vanliga kritor skulle ha varit. Så de ritade med lakritskritor. Det var ju... Det hade varit roligare tvärtom, känns det som. Att ge någon krit. Det är jättetaskigt. Pranks har ju aldrig varit taskiga. Nummer 8. Oj, lingon och nougat. Ah, små har... Ja, det ser ut som små harskitar. Då har de liksom frystorkat lingon. Semitorkat. Spännande. Det var god. Ja, verkligen. Det är kul att det börjar dyka upp lite mer så här bättre julkalender. Jag har ju en öljulkalender. Den borde vi egentligen ta och testa någon dag. Ja, just det. Du kör bil idag. Attans. Men skicka den så tar jag den. Hör du, nummer 10. Äpple och kanel. Vilken spoilergrej det här är. Små sockerbitar. Mm. Äpple och kanel är ju klassisk smak. Oh. Bra kombo. Det måste vara lite lakritspulver in också. Ja, annars hade vi inte platsat i den kalendern. Nej, jag tänker inte det. Nej. Men du, den här är intressant. Honung. Tar man en sån, går man upp på morgonen och tar en lakrits? Det känns inte så fräscht. Det är som gin-julkalender. Man tar inte den där trean gin liksom. Till lunch. Mm. Vad var det här, sa vi? Honung. Just det, det känner man. Verkligen. Intressant kombo. Honung har ju så mycket smak. Man tänker inte på det riktigt. Nej. Chili lime. Nästan lite chili, men lite lime yoghurt. Smak på skalan. Det blir ju, ja precis. Förlåt, ville du? Vad sa du? Ville du ha den här istället? Nej, jag tar den här. Okej. Okay. Det går bra. Gillar du chili mycket annars? Det tycker jag är gott. Jag har nog lättare för stark mat än dig. Har vi kommit fram till. Jag blir ganska risig av stark mat. Har du kollat på Hot Ones? Nej. Hot Ones är en grym intervjuserie på YouTube. Sean Evans bjuder in gäster över kycklingvingar. Och så har de på bara starka grejer. Den har jag hört om. Var det så himla bra. Ska vi testa den någon? Ja, jag har beställt en sån flaska The Last Dab. Som är den chili de har på slutet som har typ så här 1 miljon Scoville. Och den ska vi testa. Just det. På lite kycklingvingar. Och så ska vi se om vi kan dabba. Fast de säger kalender last dab för att man lägger på en sista liksom, en dab, only a dab. Men okay. Ta nästa. Ja. 14. Lakrits. Du, den här kommer du gilla. Lakrits, mjölk, choklad och lakritspulver.
Den känns ganska lik den. No! Nej, åkte den ner. Det där visste man ju skulle hända till slut. Fan. Kör vi. Då kör vi. Här på det. Jag kommer inte ifrån att jag tycker att mjölkchoklad och lakrits är jävligt gott ihop. Alltså. Det blir ju väldigt milt i den. Den var god. Ja, den var god. Jag gillar den jättemycket. Den här är söt. Nej. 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 Nej, det var ingen hit. I'm sorry. Så att säga. Punch. Ja, det gjorde sig ganska bra. Bra matchning. Jättegod. Punch får. 4 poäng. Lätt. Det här kommer du. Börjar med poäng nu. Du kommer ihåg 7:an. Vänta. Det här känner jag på mig kommer vara en favorit hos dig också. Salmiakbomb. Nej. Det var inte så äckligt som jag trodde. Men den här då? Mandel, salmiak och lakritspulver. Var det någon nöt i den, sa du det? Mandel. Ja, mandel. Mandel, salmiak och lakritspulver. Det var gott. Jättegod. Den här då? Det här är ju en vågbrytare, va? Viol och salmiak. Skålkagrisformen där. Jag har det, jag har det. Few moments later. Om vi tar en 10 minuter. Trevlig violsmak. Vad var smaken? Den här, hallon och salt. Smaken. Bridgeblanding, det hade varit fett. Har du ätit en bridgeblanding på länge? Nej, det var länge sedan. Den här var god. Jättegod. Ja, riktigt smarrig. Det här heter Earl Grey. Det är lite spännande. Jag hyser faktiskt ganska mycket respekt för Haupt. Just för att de har liksom gjort om en ganska tråkig bransch liksom innan. Dels deras snygga såna glasburkar. Nice. Och sen har de liksom verkligen haft så här högkvalitativa grejer i dem. Så. Vad är det här? Earl Grey. Nej, jag tycker om det här. Gör det? Jag gillar det. Jag tycker de balanserar varandra ganska bra liksom. Här då. Citron, lime, yuzu och bergamot. Jag har faktiskt en låda yuzu och står i bilen. Jasså? 8 frukter. Den här var god. Jag gillar att den var så frisk och mycket så här citrussmaker. Tycker du var schysst? Man känner ju nu efter det här att det är väldigt långt kvar till julen då. Pepparkaka. Ja, oh, spännande. Fin färg. Kalkalar. Luktar pepparkaka. Smakar pepparkaksdeg. Och sen avslutningsvis, god helgburken. Aha, det är en hel. Det är flera stycken i den då. Kolla. Vad är det smak då? God helg, limited edition. Jag vet inte. Ja, kör vi. Vet du det också? Då får man önska sig något. Nej. Saffran. Det var gott ju. Det var god. Fick man lite julsmak på slutet där. Ja, verkligen. Det är ju snart inne i december. Tänk du. Så mycket kvar att göra innan det blir... Så många kalendrar. Men du kanske ska spela in ölkalendern här ikväll. Det vore ju faktiskt riktigt roligt. Det vore kul. Det gör vi. Det blir nästa grej. Ja, det är bra. Hörru. Hur ser den? Den måste vara stor. Ja, det är en stor låda. Så står det 24 flaskor öl i. Just det. Måste bara det är inte bara en platta Norrlands. Som de har skrivit. Någon på systemet har skrivit så här 1-24. Vi gör en livestream där. Vi delar på en platta. Hög klass i underhållning. Ja, det blir spännande. Gott folk. Får man inte den demonetize, då vet jag inte vad man ska göra. Du, sammanfattning. Ja. Man är väldigt mätt på lakrits. Man är ganska mätt på lakrits. Det är inte tänkt att man ska käka de här på rad, tror jag. Jag tycker att det är spännande att testa på så många olika. En del var ju inte så jättebra. En del var jättebra. De flesta var faktiskt helt okej. Okay. Ja, ja, ja. Då säger du det även som icke-lakritsälskare. Ja, gud ja. Gillar man lakrits så tror jag att man... Det är ett fåtal, 3-4 kanske, som var... Sisådär. Ja. Jag lägger en länk till om man kan köpa den här i beskrivning under filmen. Kul, gå bort present, kanske ta med sig till första adventsminglet. Just det. Tyckte det här var kul, visst du menar adventskalendrar. Ska vi köra ölkalender nästa gång eller ska vi köra ginkalender? Nej, just det. Eller... Varannan. Chili-kalender har jag också. Åh! Oh. Ja. Oh god. Det kan bli spännande. Varannan gin, varannan chili. Tryck gärna på like. Har ni några tips på andra kalender som ni borde köpa hem? Ja. Eller en annan bra lakrits? Harakirikorvkalender har jag. Finns.
Tryck gärna på like och prenumerera om ni inte gör det. Och så ses vi nästa gång. Yeah! Hej då!